Här har jag en väldigt stor figur och när jag visar den så vill jag kunna zooma i den, så här. Så att man zoomar in på de olika delarna och sen ut emellan. Och hur åstadkommer jag det här? Det allra första jag behöver göra är att spara min figur som bild. Och inte som vilken bild som helst utan i filformatet SVG. Som är ett filformat vars bilder låter sig förstoras och förminskas hur mycket som helst utan att tappa kvalitet. Ja, egentligen är det allra första jag behöver göra att skriva klart texterna här. Men du får leva med att det här bara är ett exempel. För att spara som SVG-bild så markerar jag alltihopa genom att dra ut en rejäl och generös ruta runt. Och sen behöver jag hitta någonstans där det går att högerklicka. Det tycker jag är enklast på någon sån här platta. Så jag högerklickar och så väljer jag spara som bild. Och här är det nu jätteviktigt då att filformatet ska vara SVG. Och det hittar jag genom att klicka neråt här och Scalable Vector Graphics Format så är det jag ska ha. Och den kan få heta min figur. Och sen gör jag en ny tom bild där jag ska lägga in den här SVG-bilden. Här skulle jag vilja ha lite hjälp med att placera den. Och då väljer jag visa stödlinjer så ser du att jag får linjer så här tvärs över. De här syns inte när jag visar min PowerPoint utan bara när jag jobbar med den. Men jag kan ju också när som helst plocka bort dem genom att ta bort bocken. Så nu tar jag och infogar min bild. Infoga och bild från den här enheten. Och så letar jag upp min sparade bild. Och infogar den. Och det ser bra ut. Och för animeringen så tänker jag använda mitt favorittrick med morfningsövergångar. Och det innebär att jag gör en kopia av min bild genom att högerklicka och välja duplicera. Och i den här nya kopian, där ska jag ha hur jag vill att det ska se ut efter animeringen. För att se vad jag gör nu så behöver jag zooma ut rejält så att jag får en lite bättre överblick. Och sen kan jag klicka på min figur och dra. Och efter första animeringen så vill jag att det gula ska synas. Så, jag tror jag vill ha texten där. Det ser bra ut. Sen vill jag ha en inzoomning när det blåa syns och då är enklaste sättet att göra den är att bara högerklicka och duplicera bild en gång till. Och så flytta in det blåa i bild. Och så använder jag mina stödlinjer för att få det jämnt och snyggt. Och sen nästa jag tar och duplicerar ännu en gång och gör en för det gröna. Där. Och så vill jag ha det som ska komma emellan och emellan varje så vill jag att man ska ha den här överblicken. Så jag behöver duplicera den två gånger så jag kan lägga in den här och här. Jag duplicerar och jag duplicerar. Och så bara drar jag dem till rätt ställe. Och så ska jag alltså använda övergången morfning. Och den använder jag alltid för den bild man ska komma till. Så att här ska det ju vara hela bilden. Men här ska man komma in på den. Så då tar jag övergång, morfning till den bilden. Och sen ska man komma ut så då är det övergång, morfning till den. Övergång, morfning till den. Och till den. Och till den. Den här allra översta, den är ju mitt riktiga PowerPoint-original. Den vill jag absolut inte kasta för jag har inte sparat någon kopia, kommer jag få nu. Men jag kan ta och dölja den genom att högerklicka och välja Dölj bild. Så kommer den inte att synas i visning. Utan när man kör bildspelet så kommer det att starta på denna.